Nej, men hoppas allt är bra med er. Själv är det bra förutom att mitt hår är jättekonstigt. Idag ska vi till Roppbjörnen. Ja. Och jag har inte vloggat på aslänge. På 2 veckor. Alltså gud vad mitt hår ser konstigt ut. Men kolla. Nej, men nu är vi här på Roppbjörnen och ja, och vi har sett alla kändisar och sånt gå här, nästan alla. Och sen där borta så är det ju själva spelningen, eller vad man ska säga, konserten. Så yes. Jag borsta tänderna och sen ska jag dra. Men idag så ska jag iväg till Gröna Lund och kolla på Molly Sandén. Och om ni undrar varför jag har annorlunda, alltså, kvalitet på den här, så är det för att min vloggkamera gick sönder på skärmen, så att jag kan inte se, eller jag kan se halva mig, men jag kan inte se hela ansiktet eller vad jag filmar för någonting. Så därför filmar jag med min mobil, iPhone X. Någon som är det. Hela
finns det någon som aldrig någonsin gör fel. Helt ärligt, finns det någon som lyckas leva lyckligt med dig? Jag gör det bara fel. Helt ärligt. Helt ärligt, finns det någon som har problem? Helt ärligt, finns det någon som aldrig någonsin gör fel? Helt ärligt, finns det någon som lyckas leva. Där vi kan